Það sem þetta er setningin er grindir eru ofta komnar inn í hettlandi. Þegar Sandoy nefnir hann í Emma-regjörnum sem segir sem hann skrifa í Norra og var það sýstu trusjunum til að fjersunum. Og öndir styrsar við það er maður sýrðan það setningin, men í verilegganum svo er þetta som man sier, dansk avverskan av förest. Malbröjdingar henta alla tygina och förest i det är nekvbröjt sammanbör vid det förska malet som var tåsa för det bära 100 arun sujan. Hentan senderöjen snur sig om malbröjdingar och i nutugar föreskån, frakröjningar och grunder tar det. Så spurte, hade fick ju gavar attmeldingar på öle? Så sa han, nej, attmeldingar har varit stärka över. Och det är inte noktan. Det är liksom en diskursmarkör när jag kan brukas alltså särstå eller också. Och i sändningen gröjer Hjalmar P. Petersen, professor i Malvöjsundon, från Bröjtingon i Föreskon och kvitt här hända. Det var ju att det är unga det var grulliga när det som man kallar för kåteskifte skifta ur Föreskon ur i Ängst och att det föres då. Hjalmar P. Petersen är professor i Malvöjsundon. Om framt att av Lise av Fråskaparsätsenon hever han Lise Malvöjsundon i Uslande och av Yale. Han hever hövdsfag i norrönare filologi i Chapmanahavn och hever skrivit doktorariter om Kien som morfologiska kategori vid universitetet i Hamburg. Här har trätt hever Hjalmar P. Petersen skriva imsar grönar och böcker om förest till dömes Föresk mallära 8, 2 och 3. Välkommen till Sato och senaste sändning och i röjande malbröjtingar i Föreskån. Och i det tar vi ett mera om hur som malamöt överskar malnuslarna i följon vid dömon som sagt når det vera, noktande året nöj och så åkara hoet till att skifta mellan förest och dagst eller förest och ängst medan vi tar sig. Vi lägger fyra vid att tåsa om hur som malamöt vid till dömes dagst över överska åkara nusle av hjälparsaknorna, vera. Det är maten att bruka vera och sätta i förskon som är temporalt hjälparsaknorna att se från nullutnare och ejsamtalutnare. Det är inte sättningen när grinder är ofta komna in i hettlandet. Höga Sandoy nämner han i Emma-regjörnum som jag säger som man skriver i norra och var det sista trusjunum till fjärsunum. Och inte styrsar vi tar man sidan till sättningen, men i verkligheten så är detta, som man säger, dansk avverskan av förest. Och sövan är så häntan, och det är att tar man tecker oavverskande sagnor, alltså sådana som inte tecker ett avverskis, så är det det som är det, man kan, det är som jag av dem tecker vera och som jag av dem häva. Och det är också löjligt att bägge är oavverskande sagnor, men han är färden, säger man, kanske inte han häver färre. Är kommen, häver kommen konkurrensen. Och äpplen är och råttna, häva råttna blir själv väl till. Att det är oavverskande sagnor som tecker vera. Och så har du ett annat avverkande sak som att arbeta. Han har arbetat, men nu kan du knappt än inte, han är arbetare. Och det är det som är det här, att som är avverkande sak som tackar vera och som tackar häva. Och så tycker du har arbetat, så är det ju helt tydligt att det är nuligen tog. Nuligen tog är det hjälpar sak när häva ständer framför ett annat. Som till dömes I have a gingjoint ur. I have sagt av vi henne. Stendur hjálpar sagt nori ui tatoi, til dømes I heie veri her, talan om talitna tui. Du hefur sagt nori at hefa. Men, så som færen til en resultativ, til sifra en resultat. Fyrir að kunna skilja hetta neyjótt að færa aftur til upprunan til núlitna og talitna tói í förskon. Þeir germansku málni hafa bara tvær tóir til nútói og tátói. Þeir hafa ekki æra tóir
grammatikken. Sjåvann det bryter vel til at uttrykket bare framtøy og nulliten og talliten og tøy. Men ta bruker du hjelpersagt når at det er at hever arbeid og hei arbeid for at arbeide. Og som vi mener som, at han sier perfekt om altså nulliten og talliten tøy er avverkende urla tøyene. Men uttrykket er som at du sagt når som er pakka så hever du en setning som i hever tasken der pakka jeg Här är du gärna i stöv och här så där är du packa här. Det är ett avvärskande sagnor. Och samståndes har du avvärskande sagnor. Taskarna är du komna. Sia från en resultat. Resultativt. Ja. Och nu tänker du att det är avvärskande sagnor. I havet taskarna är packa här. Och det här bröjtes till i havet packa taskarna. Nu har du finns ju nulligt natur i normalt. Og det gonger etter germansko. Samstundet har vi her sagt noen som vi nevnte som tekka vera, altså han kommet, ferdig og blomma og blomstra og rotna og sånne. De tekka vera. De overskan sagt noen her. Taskene komnar. Og nå begynner heva å breia seg til ånder overskan til sagt noen. Som at her som vi sier, jeg har arbeid. Tui sövande tann är att du kunde upprunnelig inte bruka häva vid en sagnor som att arbeta, men ta ju så perfekt om alltså häva kommer in i male så breger det sig till akkurat så sagnor som öververkande sagnor som arbeta och kan säga det kallar för perfect of experience alltså jag har arbetat i Hamburg från 2006 till 2011 så. Jag har gjort här runt den där att jag har arbetat här. Jag har varit här och arbetat. Så det är perfect of experience. Nu kommer vi så till att här vi grinter är ofta kommer in i förrjön. Det är inte ivast du att det är sättningen. Jag har ofta arbetat i Hamburg. Det är inte ivast du att det här är nuligen tog. Och här har du tja år i ofta vid sättningen. Och det är ett iterativt tja år som säger från några som röntar som gör där flera färger i förstöjen. Det är alltså perfect of experience. Jag tror att röntar som ofta ni har gjort det fram förstöjen. Hvis du nu täcker andra sättningen här, jag har ju ofta arbetat i Hamburg så är det nuligen tog. Och samstundet så, och här så kan du täcka att vi har sett någon som är nämnt i färra och komma och till dömes rottna och blomma och blomstra. Att nu du har han färren till Amerika och i handelsörenden. Det är siffran och resultatet. Men hvis du nu sätter att det här iterativa tja år in här så ber det ju väl till att säga han ofta färren till Amerika och i handelsörenden. Kvätet till att det kan inte vara resultativt så som det är upprunaliga. Tui ofta är vi i sättningen. Tui är att det inte är ett resultat. Men att det är akkurat det samma som är, jag har ofta arbetat i Hamburg. Alltså perfect of experience. Och tui är det man säger som så att vera i förskon och donskon kan brukas som ett temporalt hjälparsakt när du säger från nu och talet när det tui. På samma sätt som i donskon och i enskon. Nej, i tyskon, inte enskon. Och ja, så vi kan lycka nämna ägstnu vid bröjtingar och reflexivon. Som sagt når är du obligatorisk reflexiv och ett dömme om det är hans skunta ser. Det här inte till att täcka ser som är atterbent förnavn borstor och säga han skuntar. Det här blir heller inte till att säga han skuntar henne eller Sara skuntar Berge. Att som sånt som är känner mal till samskift som vi tar vi maler som människor det är att vi kan som man säger inte en tredje part och se från tanken och känslor till en tredje part det kan du göra det inte sant och visst du ser som ser en sån sättning som så också är att det visst och det är Maria säger att Jon älskar se så är det. Du hör så säger det att det tror så sig inte sett ni inte, va? Att det visst och det är Maria säger att Jon älskar se. Här säger du från tamen innan och tanken om så hörs på sig om Maria, så nät.
og til tankene til henne som kommer fram og jeg har sett det. Nå, til å bruke se på handelmaten i førskolen, at det blir til selgerne vi sagt noen som sier, akkurat så som jeg sier, og ikke påstanda og halta og huksa og sånn. Jeg kjenner det her som to, altså man får inn og sier fra tankene om, så at de innere høvdspersonene som i talstøvene. Her det vi bruker se, og jeg har sett den her, viser jo atter til Mario. Det tankene og så Mario som vera sagt det her. Og at her det som sagt det er sagt når jeg sier som lykkes som løyvor er sånn her, man kaller det for logoforitet, det er løyvor at du kan bruke se, og jeg har funksjonen i her, handa maten. Nå tar du høver adverb eller egasetninger, og relativer egasetninger. Ta vart det opprona eller sådär som man brukte personsfornavn. Jon är glad och tar omkort åsar om han. Ta, alltså när, känner du? Och Jon brukar ta som passar honom. Och då sagt du till att här begynna bära i hans systemen att avverka för annan. Det blir ju sagtans till att höra folk som Jon sida Maria älskar han. Alltså han visar att det till Jon. Och så hör man ens säga det övrigt av i förskolan att Jónu glæður tað onkur tosa um hann verð, Jónu glæður tað onkur tosa um seg. Sjónleit. So tí spærra bæra ta heila. Ta plant komi ui og so. Ja, ta. Og tað me verður eina sending sum blæ sent og sjón vart nú til nokkur ár sjóna. Eg minnist ikki just kosu orange and yellow, men ta var ein lúsing um hesa sending snart. Og so endi ta við sendingin er ein pappa og ein drong og framtíðar dreymar hansara. Og da var det også spørt meg, hvor det som øyre seg frem til her dreimene? Det papen eller dronken? Ja, nemlig, ja. Tilvåsingen. Her det sånn til brøyde å komme noe, og her ser man eisende til at det begynner, altså dansk til eisende og avvirkende her. Marst og Marie hadde mist badja søgn, selger en flertall til badja tarra. Og man ser grulig enn jeg, og døme, altså, han elsker, jeg vet, søgn av kone, eller så det, og her kunne du godt hørt folk der, han elsker hans her kone. Ja, og jeg vil også si at hun fører badnager, vi hender badnager. Ja, akkurat, ja, nemlig, ja. Ja, og ta ærta etter opprona, altså badnager hun øren som hun fører. Akkurat, ja, nemlig. Nå slipper vi grammatikken i øynene løte, og færre tog som et firebrygte, som Hjalmar P. Petersen just til varnast. Det snur seg om at folk er ferdig å bruke nøy, og i ærere mestring enn nok da. Jo, nå kommer vi til det som heter diskursmarkører. Jeg har akkurat lagt mest til nøslene i førskolen, og jeg vil ikke nevne at jeg har også fytt litt. Etter vi nei er jo til nok da. For atmeldinger her, det finnes jo sånn at det gjør det greit til at tid nå for at det var bryggere ui vei. Nei, og det finnes jo øyne gode atmeldinger. Det har vært etter tross av om at det er øyne som var i at det er for å gjøre. Så spurte jeg, finnes jo gode atmeldinger på øyne? Så sier han, nei, atmeldingene har vært sterke gode. Og at her er ikke, at det er ikke nok den, ikke sant? Nei, atmeldingene har vært sterke gode. At det er lykkes som en sånn diskursmarkører, nei, kan brukes, altså sarsto eller også, lykkes som... Ja, du har spørst her, du finner ikke gode atmeldinger på øde, og første år du har er nøy, ja. Så er atmeldingene ikke gode. Nei, og det har vi brukt på en annen måte her, som en sånn diskursmarkør, altså, eller UC, altså enskene. Og jeg hørte nå i akkurat her, havnabaten, jeg hørte jeg snitt av den. Hvor er det så viktig at varvøyde havnabaten, den gamle havnabaten? Hvor er det tøtning for til at varvøyde den havnabaten? Nei, det har alltid alle vært pura sant rom, at vi skulle gjøre alt hva vi kunne for å varvøyde baten. Alt det samme. Altså Sartu, eller UC, eller også noe. Henda sendingen satta og seinasta sendingen om malbrøytingar og innutøyar føreskån. Vi hava vært voja om og kunne stedfesta at nekvar grunder hava vært og ære til at malbrøytingar henda. Og en stør brøyting og i malamøten og seinaste ærne
är överskanden ur enskån, heller än donskån. Ja, men vi kommer att ta oss om grammatikerna. Och nu kommer vi komma mot ändanen av oss. Och det är det här vi det är ju ta oss om i början vi malar mot det och att föringar har varit två malter nu i ölder vid donskån. Och det är en nytt stöv har kommit nu. Är som ängst ju märla minne. Eller ikke meila, men engst rattljane nærværende i alle stedene, så selger han ikke dem unge. Og det viser seg at det viser seg at de unge har vært grulig enn det som man kaller for kodeskifte. Det er da folk skifter fra øyne og male til anna medan de tåsa. Og i hæsum føren ur føreskund til engst og attor til førest. Og selv om vi har haft samband med angst og i nevharrens år, så har man ikke, så man grøy selv om haft det til kodeskift, ja, men nå har vi sittet her og tåsa, ja, jeg vet ikke, 5 minutter eller hva det er å tåsa, men det er ikke så leis at man skifter iver i dag, altså, ofte når man så skifter iver i dag, så er det fasta fraser, hatt av et han prøvdøkken som vi har bengnas fire, nå er hun li og sikkert en lettelse. Man ser grulja negv av kodeskifte eller høyrur. Det manglar skal man gjøre rattelig negv av empiriska gransking, men jeg hørte hva det kjøsk aktiv. Tver jenter stod her tås av sammanna førskon. Så kom tver ærar inn. Så venter det ene seg mot dem, så kom inn, how do you like my new jacket? Og hans var, I like it. Altså, skifte knapper han i engst. Og jeg vet ikke om det er at det er evne som gjør det av, altså at det står som møte og sånne, ikke? Men altså, til å si at vi skiftet til et annet mal, midt i mye vi tosset først, ja. Til det som du kaller for kodeskiftet, mm-hmm. Og til samme om det er fastere åringer, eller om det er et anstakt år, ja, så det er det kodeskiftet. Ja, ja, anstakt år, man prøver å si det sånn, hvis det er anstakt år, det er å regulere enske uttale, så er det kodeskiftet, men hvis det er å finne først uttale, så er det blir det lan gjøre. Hej och välkomna åter till Elin och Petra Bor, ett lass som vi bär kallar den, E to the P to the BFF. Det var några upptöcker som vi har lust efter. Och några tog som vi höra och gosser som är, det är, vi har upptöcker till som nöjtjan till vi bötterna som är 12 år och 14-15 år. Och det är kortskifta inte negvt. Det är 2019 och det är en annan upptöka som är från samma år här som en fyllde vid nökron i kvart 6 timmar. Det var heller inte en kodskifte, men det som hese bötnerna så samstånd att säga till att det som blir yngre kodskifta mera. Så att det ständer efter att kanna närre, men och i somma distan så spelar det vi i och ständer henne vägen och så man är inte alltid här. Det här känslorna att det är så lätt bara att walk over. Så. Men spurningen är att det är för näka. Alltså, och det kan jag säga att det är något stöva som vi kommer nu i. Och det kan gott vara att det är för att vara till något jag förska. Eller att det är bröjda målet att det blir äldre. Till det är en möjlighet, ja. Tack att du säger att något jag förska att vi tar sig bland där. Jag tackar att det gott blöda till. Alltså. Riktar spå om framtiden. Som vi säger, det kan vara att det är för att bröjda mål. Alltså att det är simpelt att möta fyrbrygget till det är unga. Men nu har vi ordet Lysio på, som tittar i sin gira. Be cool, stay in school. Och jag vill spela gira en, men två gånger idag. Oh yeah, double up. Six here. Du har gjort en Spider-Man. Så säger. Men det kan eisen föra vissa att man bröjer, alltså man skifter mål ur förskolan till engst, alltså det blir ju saktans till alltså till kodeskift som så är inte det som för till målskifte, men det är ju grull av vanligt du har två målt folk att det brukar det här och till ytre omstöver som spelar in hvis det spelar in, men jag nu nämnt att det här att det kan vara att det är för att bröjda mål och en tredje möjlighet är tann att jag har en sättning som jag hörde i Bruksen i här västern en dansk kona, jag såg att det är han tjejpor och jag får pengar där jag känner att det är vi att hon har ju före som sitt annan mål, men en möjlighet är självande till att vissa till mål som
framtida föringar för att lära veror. Det är var varianterna av valen som M2 brukare brukar. Så kan man få sådana grammatik, alltså simplificerad grammatik. Har det hänt något stans? Nämnde först nu om ta i en avverkan som hans i Atar hött i Bergen och ta avverkan som är att ta norrön att ta. Att grammatiken är enfaldast. Alltså det är, jag vet att det är crazy, men vi är just crazy, ja? Yes. Ellen, skulle säga Ellen nu? Hon bara, What? Ja, hon var nämligen så säger. Hej då, så tar du det, Jakob, tja, E to the P to the BFF. Det är att här var två mål, era resurser, så den gav man till det och vi har ju haft goda erfaringar och glädje av då ängst och angst. Och det sjönt jag snä en resurs jag har med folk som här var före som andra mål och då så sitt egna mål ja. Men det som mamma här i Hoa är isne det och du kan nämna det som hände i Hetlandet då det skiftade från norr till Skokst. Och det var tog jag att kom såna tillflyttare ur Skottland. Och ta utrotningar som folk har gjort på så här där så att det 25% av folk som tås av skakst, så för du hör familjer som andra barnen eller andra tåsar i norr eller norr och hytt tåsar i skakst, så vad är det så barnen för att tås i sånt? Det blev ju skakst mer eller mindre. Till det som jag säger att målskiftet, alltså till ytre grunder som häsar som är viverskande till det. Ta 25% av hetlendingon fører at tåsa skotst heldre enn norn, vær grunndarlig av fire og normalskifte. Vær samme støve i førjon sværer det til at omløy 13.000 føringar færre at tåsa engst heldre enn førest. Og så heier øsne være grunndarlig av fire og normalskifte i førjon. Altså, nå tåsa vi dem ikke unge, skjønner jeg, så la oss at det er sånn at folk som tås engst, og det er unge før skal færre på i, så det köttet du kan komma på en 13.000 här. Ja, alltså han stövan som först är uppåt nu, det är ganska att alltså de som bäckvar här och här var bo här allt och det tar sig förrest och då att angst och ganska ännu bättre angst än angst och idé. Men så är det också att du stövar till näkv tillflytare tillfärja och det är näkvböten som är tvåmäl. Tvåmäl är så att han tar ju en resurser på näkva matar och till och gäll ju tog. Men det som vi säger till att möjlighet för en målskifte är att du har kommit på sig 25%. Och det som måste så vara politiska myndigheter eller också som så texar av hur man hanterar att det här. Men att det här är så det faktum som är. Och som är löten standard så är det inte för några målskifte, men att det är något som kan bli värre. Ja. Och så sagt du så på att du säger att det kan bli värdelöjt att hända att stövan är ganska skönligare i det att vi att vi är det fyra sån näck från avskan i tre avskan. Ja, det lär ju ängst alla stan. Telefonen och det är ett gång till ängst alla stans. Det är då ängst så ser perfekt ser det unga. Om vi så täcka malbrötingar som nu har vi varit i djöknen, nekvar årsöker till malbrötingar, ber så till att säga bara stort samman om att malbrötingar har alltid varit och tar färre alltid att vara. Det är bara en spårning om hur man tacklar det. Alltså, stillstander i malen det är ju liksom rigor mortis, så att säga. Det är omgångsigt så långt, så tyckte knappt som malen var så tyckte knappt som man säger, du har huvudbörden som skulle lära mig så bröjtes grammatiken på några matar. Och du släpper inte undan att mål bröjtes. Hvis du tänker så som grinter är ofta kommer in i ett land. Vad ska du göra via sättning? Ska du föra en urat mål? Ja. Så det har sett att stått här och länge era målbröjtingar är i kö. Är ju att du rinkar allt. Det här tar vise bara att mal är dynamiskt. Mal är dynamiskt. Och först är det otroliga dynamiskt. Det är det
som jag visst dömer om, alltså bär vi där vi till exempel skulle ny efterfest utvecklas och så sa hur utvecklas det. Och att det nytt efterfest som inte akkurat kom igen. Ja, och brötigarna som så hämtar vi till exempel kvällen fallen någon där hämtar alltså där hämtar inte upp på Kvamsvois där hämtar efter alltså där är hämtar här som man akkurat kunde rockna vid där hämt. Så hörast vi ta sig i möte ända någon om att ett målskifte kan hända, så är det absolut inte tandstövan vid det i början. Nej, till ytre omstöver som är vi verkande till det. Hetta var senaste sändningen i röjande målblöjtingar i Föreskån. Og i sendingene har vi tosa om hvordan saknåre vera virkar i føreskån. Vi tar tosa om nøy, som er blivet brukt ved ærere mersking, og om akkara tvimele, som er om å brøytast fra å være førest og dangst til førest og engst. Gjester i senderøyene var Hjalmar P. Petersen, professor i Malvøysendon. Tøvnløgjen i sendingen i Øyer Magne Husgård, Jon Svein Heinesen, har lagt til rettes til et kjennes læ, og er Øyde Solby Kristianstetter.